Att använda sig av oreflekterad magkänsla vid rekrytering, det duger inte längre. Kraven på tydliga processer och genomtänkta beslut ökar. Och som chef behöver du alltid kunna motivera ditt beslut om vem du ska anställa. Vid ett eventuellt diskrimineringsärende, då kan du till och med behöva motivera ditt beslut inför domstol. Men det finns strukturerade metoder att tillgå. Många organisationer använder sig redan av detta och sedan 2011 finns en ISO-standard för processer vid personbedömningar. När vi rekryterar använder vi ofta flera olika metoder som underlag. Det kan vara CV-granskning, tester, referenstagning, men den allra vanligaste och mest utbredda metoden det är ändå intervjuer. Intervjuer kan man i sin tur genomföra på många olika sätt. Det som forskningen enhälligt anser vara den bästa, det är att använda sig av kompetensbaserad intervjumetodik. Och kompetensbaserad intervjumetodik, det innebär att du behöver göra ett gediget förarbete innan du genomför intervjun. Du behöver identifiera, definiera de kompetenser som behövs för att utföra arbetet. Det räcker inte att säga att kandidaterna behöver vara strukturerade och analytiska. Du måste också definiera vad som menas med att vara strukturerad och analytisk i just din verksamhet. Och utifrån de här definitionerna så bygger du sedan ett antal frågor så att du kan få ett konkret underlag för bedömningen. Frågorna, de ska vara likadana för alla kandidater, för då har du möjlighet att jämföra kandidaterna med varandra efter intervjun. Frågorna ska också vara inriktade på vad kandidaterna har åstadkommit inom ramen för de olika kompetenserna. Det gör att du behöver be om exempel. Om du ska utröna kompetensen strukturerad, bygger du frågor som handlar om hur kandidaten har strukturerat sitt arbete i sina tidigare anställningar. Till exempel, berätta om ett större projekt som du varit ansvarig för. Vad var din roll i projektet? Hur la du upp arbetet och vad blev resultatet? På det här sättet så vet du att du ställer frågor inom områdena som är viktiga för arbetet. Och du kan dessutom säkerställa inte bara att kandidaterna har rätt bakgrund utan också vad de faktiskt har åstadkommit.